Jaha, välkomna. Det är lite vår i luften, solen skiner och jag tänkte prata lite om realtidswebb den här föreläsningen. Det börjar gå mot kursslut. Det är den näst sista föreläsningen. Vi ska ha, ja, föreläsning den här veckan. Är det ju examination i slutet av veckan och sen har vi ska försöka komma ut med examinationsuppgiften ganska omgående i anslutning till den, för nu är det ju bara 2 veckor kvar så det blir en lite mindre uppgift. Och det kommer handla en del om egentligen realtidswebb, den här föreläsningen, men även nästa föreläsning som kommer handla om hur vi egentligen tar våra applikationer och publicerar dem, hur vi får dem att rulla på servrar och återknyta egentligen lite till första föreläsningen där vi tittade lite att vi hade lite olika typer av servrar. Vi hade någonting vi kallar reversed proxy och sådana saker. Lite tankar och saker kring det och hur vi konfigurerar våra applikationer för att kunna köra kanske både då i developerläge och produktionsläge och vad man bör tänka på och sånt. Så man får med sig den delen också. Vilket kan passa ganska bra till i alla fall, egentligen de flesta här inne tror jag i alla fall nästa kurs när vi ska jobba mer med en, ja, bygga en egen applikation och hela tiden släppa releaser som finns levande på en produktionsserver. Så får vi med oss den biten också. Men som sagt, den här föreläsningen tänkte jag prata om, ja, det man skulle kunna kalla realtidswebben eller real-time-webb när man läser om det. Och ja, först ska vi väl försöka definiera vad det är, vad det handlar om och lite sådana saker. Och ge lite exempel på olika typer av applikationer som vi skulle kunna kalla då realtidsapplikationer. Ja, lite tankar kring det. Försöka ge oss på lite de olika teknologierna som finns för realtidswebb. Realtidswebben är väl egentligen ett ganska nytt begrepp så, men behovet av vad man kallar realdata även i webbapplikationer har funnits ganska länge och vi har ju våra begränsningar med HTTP vad det gäller det och hur man har gått runt det och vad vi har gjort för historisk resa där och vad det finns för olika alternativa teknologier. Ska vi titta lite på, med kanske då fokus på det som ni har testat på lite i tidigare kurser, det här WebSocket och hur vi kan fixa det på serversidan lite grann. Jag har ett litet demo jag ska visa. Jag kommer inte gå in sådär speciellt mycket på kodningen kring det. Det finns lite olika bibliotek för det. Men jag har i alla fall ett litet demo jag tänkte jag skulle försöka visa. Här var en wall av text. Men någon slags definition av den här definitionen har jag väl egentligen på något sätt skrivit själv. Men egentligen vad det handlar om realtids, vi pratar webbapplikationer, man kan ju prata realtid computing, real-time computing som ett begrepp. Men oftast så har man kanske lite andra krav och man pratar i lite andra termer vad det gäller det. Men när vi pratar webbapplikationer då så handlar det ju egentligen om klienter som tar emot data i en, ja, ganska kort tid efter att datat har på något sätt skapats eller förändrats. Och att vi egentligen bara gör en request och sen kan servern egentligen trycka ut data till oss eller pusha ut data. Det är egentligen en av definitionerna jag kan tycka att man gör när man pratar realtidsapplikationer för webben. Och det är ju lite, jag har short time här, alltså en kort tid. Det är ju ett litet sviktande begrepp eller vad vi ska säga. Det kan ju betyda många olika saker. Och om vi ska återgå till det här med det man kallar realtidscomputing eller real-time computing så brukar man, jag hittade en definition på Wikipedia i alla fall där man delar upp det här i lite olika delar. Dels så har man vad man kallar en hard real-time värdering eller vad man ska säga, hur man värderar hur systemet eller applikationen ska fungera. Där man är ganska kritisk på att man får absolut inte missa då vad man kallar någon slags deadline, att det är ett tidskritiskt system. Tänk bromsar på en bil. Det är inte så bra om de bromsar efter någon sekund eller något sånt där. Att man har liksom något system eller någon applikation som har en väldigt hög krav på det. Då hamnar vi lite utanför det vi kommer egentligen gå igenom här när vi pratar webbapplikationer. Och likadant det här som man kallar firm då. Att man kan tolerera att man missar vissa sådana här tidsdelar eller deadline som man då kallar det i sin applikation. Att det inte är jättekritiskt. Men
själva kvaliteten av servicen eller applikationen blir lidande av det, och att det gäller då att man får gammal data. Som visst, systemet kraschar inte, men på något sätt så är inte det helt optimalt att hantera det. När vi pratar om det så pratar vi mer om det som man oftast nämner som soft. Då att vi är ganska toleranta om att resultatet kommer efter det vi kallar deadline, och visst, det kan nedvärdera lite kvalitet på systemet, men vi är ganska feltoleranta. Tänk ett flöde, det är inte jättekritiskt att datan kommer in på millisekunden, utan det är okej att det tar en sekund när förändringen har skett. Vi befinner oss ändå i en webbapplikation på något sätt. Men vi har ett lite mjukare sätt att se det jämfört med då när man börjar läsa mer klassiska realtidssystem och sådana saker. Som är då en del inom datavetenskap. Det finns kurser säkert på högre nivå där man kan läsa vidare mer om realtidssystem och de olika problem man ställs inför där. Men när vi pratar webbapplikationer så har vi då en liten mer tolerant syn på det där. Som sagt, servern skulle kunna pusha ut information till klienten. Det är en del. Också har jag skrivit en punkt, broadcast to many clients. Alltså möjligheten för servern att händer någonting med data så kan man skicka ut det till inte bara den som har gjort requesten, utan alla egentligen klienter som är anslutna till webbapplikationen i det här. Ett typiskt fall är ju liksom en chatt där någon säger någonting och det ska broadcastas ut till de andra parterna i konversationen eller i sessionen. Och det här liksom realtidstänket och att kunna skicka ut data, servern ska kunna på något sätt pusha ut data, broadcasta ut till många klienter. Det är ju egentligen ett behov som naturligtvis alltid har funnits så länge man tänker applikationer. Så länge man har haft nätverk har man ju skrivit mjukvara där man har någon typ av nätverkskommunikation och har sådana här saker. Nu är ju vi bundna till HTTP-protokollet med request-response-arkitekturen, va? Så genom tiderna då så har man hittat olika tekniker för att komma runt det här lite och göra lite ibland lite hacklösningar så att säga. Eftersom då, ja, webbens arkitektur och HTTPR var ju som sagt återigen inte riktigt tänkt för den här typen av applikationer, men det är ju absolut ett krav som vuxit fram genom tiden och sättet vi vill kunna bygga applikationer i dagsläget. Ljudproblem, live. Oj, det är ju jag som inte har satt igång micken. Så, nu har jag satt igång micken på Connect, förlåt. Jag är så van att alla är i live-coding. Tjossan. Då tar vi det igen. Nej, jag sa ungefär det som stod där. Nu fallera allting. Ska vi titta på lite olika applikationer, alltså direkt de kanske vanligaste när man tänker och pratar realtidsapplikationer på webben. Alltså alla har ju säkert spelat något webbaserat spel mot multiplayer eller någonting sånt där information behöver skickas mellan olika parter, saker och ting händer i spelet och klienterna uppdateras. Det finns ju en mängd olika typer av sånt där och där har man haft olika typer av teknik för att lösa det. Så det kanske är ett vanligt exempel på sådana här saker. Här är en screenshot på Twitters webbapplikation. Där man ofta har någon typ av notifiering. När jag i mitt Twitterflöde får nya tweets som kommer in så skickas det någon typ av notifiering. Som uppdaterar gränssnittet. Jag ska inte behöva ladda om sidan på något vis utan det är servern egentligen, kan vi väl säga, som skickar ut det där till klienten för att den uppdateras. Och det är väl oftast i sådana typer av applikationer vi också ser det. Liksom chatt är väl ett, det har ni ju själva skrivit en klient för i tidigare kurs. Där det är en realtidsapplikation medblandad där man då har skrivit en liten chattklient. Ja. Feeds, helt enkelt flöden av data på det där. En typisk vanlig applikation där man ser det här. Facebook-chattar och liksom sådana här saker där man använder olika typer av realtidsteknik. Man börjar också se typer av applikationer där vi på något sätt lyfter ut kanske vanliga
desktopsapplikationer och ge möjligheter till att jobba i någon slags collaboration-läge. Att vi kan samarbeta kring olika saker. Google Docs är väl ett alldeles utmärkt exempel på det. Nu har inte jag så många kompisar så jag sitter mest och jobbar med mig själv i det där. Men jag skulle kunna chatta med mig själv eller ändra och se olika uppdateringar. Och det där är ju liksom, det är ju en klassisk desktop-applikation som man med hjälp av webbens möjligheter har kunnat lyfta ut och göra till ett kollaborativt verktyg så att säga, tack vare realtidsteknik att vi kan liksom koppla upp oss mot ett dokument och data skickas emellan de olika klienterna som finns just i den sessionen då så att säga. Så att vi kan se varandras ändringar i realtid egentligen för att kunna. Och där har man ju en typ av applikation där man kanske då har lite mer tidskritisk garant än i det föregående exemplet med notifieringar. Där kanske du inte gör någonting om notifieringarna dröjer lite. Här kan det ju bli lite struligt om man har live editing och sådana saker. Om det laggar så att säga mellan de olika delarna. Google Docs är väl det vanligaste. Det här verktyget som jag använder när jag demar här i Cloud9. Det har också ett sånt här kollaborativt läge att man kan koda ihop så att säga och sitta och utveckla saker tillsammans. Både ljud i båda flikarna säger de. Nej, men de har både laptop och connector så blir det. Ja, det är inte fel hos oss. En annan sak som man pratar rätt mycket där man ser rätt mycket realtidsapplikationer, det är någonting man kallar second screen experience. Alltså att man i många fall kompletterar ett medie med ett annat. Vi har paddor, vi har telefoner och vi har en tv-apparat till exempel där vi följer någon typ av aktivitet. Och att man kompletterar egentligen den här upplevelsen med vissa typer av applikationer där man har någon typ av realtidsdata som hör till den andra typen av upplevelsen. Man har live-kommentarer kring ett visst program kanske som sker. Det är väldigt vanligt, det är mycket inom USA tycker jag man ser mycket vad det gäller amerikansk fotboll och sådana saker. Att det finns mängder med sådana här applikationer där man har statistik som liksom en extra funktion till matchen man följer och får hela tiden uppdateringar, realtidsuppdateringar kring det. Vilket gör att det här blir en ganska dels en intressant del att skriva applikationer till och ett litet nytt tänk på hur man kan kombinera ihop olika typer av medier och olika typer av applikationer för att få ytterligare ett större värde då så att säga. Videospel eller videogames naturligtvis också. Vi har ju egentligen stött på det när vi har kört peer instruction när ni egentligen har en extra skärm för att liksom kunna hantera själva sessionen vi har tillsammans, här, själva föreläsningen då som är live eller sänd via Connect på något vis. Där det här tyska kvalitetssystemet som vi använde i vår peer instruction använde någon typ av realtidsdata när vi pushar ut frågorna till era klienter helt enkelt. Vilket naturligtvis höjer upplevelsen och ger extra features som man inte skulle kunna haft med den här tekniken. Själva mentometer och röstning och sådana saker. Vi kan ju ta Connect-klienten, den är ju en typisk realtidsapplikation som har funnits då också ganska länge som klarar både chatt och video och ljud och olika typer av data så att säga. Så det där tycker jag är ett ganska intressant område att fundera kring och kunna bygga tjänster som liksom utökar upplevelsen ytterligare kring ett annat medie eller ett annan, i en annan situation. Det som man också märker och som det pratas en del om tycker jag, det är ju egentligen sättet att vi får för att kunna göra bra beslut i olika situationer så handlar det om att hela tiden ha bra och tillgänglig data på ett vettigt sätt. Visst, i vissa fall så kanske det inte är jätteviktigt att den är
på sekunden där, men i många fall så kan det spela roll. Tittar man på trading eller aktier eller vad man nu håller på med där, sådana typer av saker där det tickar massa siffror, mängder med olika data som uppdateras hela tiden för att man ska kunna på något sätt ta beslut om vad man ska göra. Det finns en mängd olika sådana här webbapplikationer som är byggda för sådana typer av applikationer. Vad vi kanske kommer titta lite på då i och med examinationsuppgiften är vad vi skulle kunna säga övervakning av en webbapplikation, kunna notifiera när olika saker och ting händer. Här är en skärmdump på Google Analytics som i realtid ger liksom information hur, i det här fallet min kursemsida här då var besökt. Det var en hel person där inne när den här skärmdumpen tog. Den försvann ganska snabbt också kan jag säga. Men här har man ett sånt här konto registrerat så får man i hyfsad realtid liksom kan jag se inte vem som är inne men hur många och vilka sidor och sådana saker för att kunna avgöra det. Det kanske inte är jätteviktigt med real eller den snabba datan där, men det blir ju betydligt viktigare när vi sitter och har system där vi ska hålla koll på servrar som håller sig uppe och sådana saker, att vi på något sätt kan få använda realtidsdata där och få ut information från de olika systemen. Och faktum är, och alltså det här är ju typer av applikationer som har kunnat göras eftersom man har den här tekniken, man har det här tänket, den här möjligheten, vilket leder till att man börjar liksom komma på idéer kring det här. Och som vi har förstått, webben utvecklas ju hela tiden, nya typer av tillämpningar, nya typer av idéer, allting sånt där. Och faktum är väl alltså, det var lite så här jag funderade på när man satte ihop den här kursen serverbaserad. Har vi ju tagit steget ganska långt och gå till JavaScript och MongoDB och Node och de här delarna. För ett par år sedan så kanske man inte ens hade diskuterat det här med realtidswebb som en liksom servertillämpning på det sättet. Men jag tycker att det är en ganska viktig del och jag tror man kommer se mer och mer av det och att det är viktigt att ha i sin verktygslåda som webbprogrammerare att kunna hantera den här typen av applikationer också. Jag menar sättet som vi använder våra handhållna enheter i dagsläget i mångt och mycket är ju inte så, alltså vi förväntar oss nästan notifikationer på saker och ting som händer om vi har något flöde eller någon sån sak igång, utan vi vill helst inte behöva ladda om sidan enligt den klassiska request response delen. Så det blir ju en väldigt viktig sak kanske att, så att det blir en naturlig del i vanliga typer av webbapplikationer där man har någon typ av data som är realtidsdata så att säga. Man jobbar med notifikationer helt enkelt. Har ju tjatat en del om det här Web of Things. Eftersom vi är ganska intresserade av det och man ser stora tillämpningsmöjligheter. Ja, det gör man ju redan i med det man kallar Internet of Things såklart. Men där kommer ju realtidsdata bli ganska viktigt att kunna hantera och kunna sköta sådana här saker. I och med att där kommer man ju ha mängder med olika enheter som pratar med varandra i realtid så att säga. När saker och ting händer, det handlar ju hela tiden om event, händelser som sker. Pulsen gick upp och då ska det liksom skickas data till något som tar hand om det eller vad det nu skulle kunna vara för olika apparater och tinges där man har. Så där så tror jag att det kommer bli ganska vanligt att prata om realtids applikationer när man börjar utveckla tillämpningar kring det här. Jag har skrivit e-handel där som en rubrik och det är väl mer ett exempel på saker och ting som kanske skulle kunna vara intressant att fundera på. Johan var iväg på någon föreläsning här, jag vet inte, det var kanske några av er också som var som handlade just om e-handel och det var en talare där som jag har glömt namnet på men som pratade om det här med dels API:er och data och egentligen webbdata på olika sätt. Och han nämnde ju det här med att som ett sätt att kunna ha färsk realtidsdata i e-handelsapplikationer gör ju att man som e-handlare på något sätt kan hela tiden
hantera prisjämförelser, justera priset. Märker man att konkurrenten har slut på lagret på en produkt, då kan man kanske höja den om man har någon realtidsdata från den. Att man hela tiden kan jobba på intelligenta sätt, vilket kan låta lite fånigt så här när man pratar om det. Men det finns ju förmodligen oerhört mycket pengar att tjäna på de typerna av att hela tiden ha realtidsdata, vad som sker och händer, för att kunna hantera sin marknad. Kan man ju tycka vad man vill om det, men som ett exempel på olika delar eller marknader som kanske förändras när man börjar föra in ett sånt här tänk, just vad det gäller automatisering, vi har händelser, vi har liksom notifieringar som händer, och att vi kan automatisera saker och ting och på så sätt göra bättre beslut, handlar det ju om i slutändan. Och här ser man ju många av de här stora drakarna som vi har ju pratat om. Webb API är lite löst, och så att vi vet liksom, istället för att vi renderar ut våra sidor och sådär, så skickar vi ut JSON-data och låter klienter ta hand om det och presentera det allt eftersom. Här börjar man ju också se sådana typer av API som handlar om realtidsdata, helt enkelt. Att man säger, ja men alla händelser som sker kring den här delen, skicka dem till mig när de kommer in, så ligger jag och lyssnar på dem, så att säga. Att man börjar bygga vad man kallar streaming API eller real-time API:er också kring sin data. Typiskt Twitter med sitt flöde, så att säga, att man, ja men jag vill prenumerera på det här Twitterflödet rörande den här taggen eller någonting sånt där, och då gör man det på Twitters streaming API och sen får en jämn ström med den här realtidsdatan för att kunna, om man nu vill analysera den i realtid eller presentera eller vad man nu vill göra den beroende på. Och det här ser vi ju i mängder av de här. Google har det på sina Slack som vi använder till exempel. Har ett streaming API också om man söker lite där. Så kan man få lite information hur de tänker använda det. Och det här kommer vi väl också jobba då lite med i sista examinationsuppgiften, tänkte vi. Vi har helt enkelt, det står pre där, vi har inte satt alla punkter och så än riktigt. Men vår tanke är att man egentligen ska bygga vidare på examinationsuppgift 2. Den applikationen man har där. Och helt enkelt på något sätt övervaka olika händelser som sker. Att man på något sätt kan bygga en liten, vad ska vi kalla det, en dashboard eller någonting där man kan få notifieringar om vad som sker i applikationen hela tiden. Så att helt enkelt man bygger ett lager med realtidsdata på de olika händelserna som händer där. Kanske också att vi lägger till en del att vi ska på något sätt, när någon går in och editerar en sån här snippet eller någonting, att man ska ha möjlighet att kunna i realtid se den editeringen och sådana saker. Hade ni redan gjort det? Det är väl lite tanken kring den också, samt att vi kommer lämna lite öppet om man vill lägga in egna features. De blir helt nedslagna när du säger helt enkelt. Ja, förlåt. Men det var helt enkelt instruktionerna. Ja, men det är... Ja. Ja, nej, jag ska inte säga något då. Helt svårt så ska ni göra det här. Nej, men som sagt, det är väl vår tanke. Vi ska ju få ner lite vilka olika händelser och vilka olika delar det är. Men... Och som en andra del så ska vi kunna då lägga den här applikationen på en produktionsserver också och köra den i produktionsmiljö eller vad vi ska säga. Så det är vår tanke kring den där som då kommer knyta an till det vi ska visa här. Vi ska väl prata lite om teknologierna kring det här, och jag tänker väl göra en liten historisk resa också, eller vad det finns för alternativ. Vi kommer på något sätt landa i WebSocket i slutändan, men det finns lite olika alternativ som är bra att känna till. För man pratar en del om det, och det är många av de här större tjänsterna som fortfarande använder de här typerna av teknik. Och liksom problemet vi har, vi använder ju HTTP, vi använder en client-server-arkitektur, och vill vi på något sätt hela tiden få ny fräsch data till vår klient, så är vi ju egentligen i grunden, ja, nu har jag glömt att synka den,
Helt enkelt i grunden att vi får göra någon typ av vad man kallar polling. Alltså vi hela tiden får fråga, som klient frågar datan efter om det har kommit ny data. Vilket den här bilden försöker symbolisera. Vi har en klient som kopplar upp sig via en vanlig handskakning och de delarna och får ett första respons med applikationen naturligtvis. Där den initiella datan är presenterad i applikationen. Vi vill säga att det skulle kunna vara en chatt eller någonting sånt där. Då vill ju applikationen hela tiden se om det har kommit några nya meddelanden och presentera i chatten. Och ska vi köra det enligt request-response-metoden så är vi ju tvungna att som klient skicka en request för att få ett respons. Det är vårt sätt att få data på något vis. Och det där får vi ju hålla på med tills, ja, 21 gångerna kanske det inte har kommit någon data, men 21 har det kommit data och då kan vi presentera det och sen så ligga hela tiden då och polla servern. Vilket naturligtvis kanske, det fattar man ju själv, det är inte det absolut effektivaste sättet att göra det här. Vi kanske i vår webbserver så har vi, ja, vi har ju naturligtvis mängder med klienter som ligger och hela tiden frågar vad det nu kan vara, var 50 sekund, varannan sekund eller vad det nu kan vara. Vilket naturligtvis blir väldigt mycket förfrågningar till servern i det sammanhanget. Och servern hela tiden ska hantera och kolla efter data, i värsta fall kanske slå upp i en databas om det har kommit något nytt. Vilket naturligtvis inte är speciellt effektivt. Och det här är ju, det är ju liksom så här, HTTP är uppbyggt och det är det man har fått förhålla sig till helt enkelt. Men naturligtvis så har man ju haft behov av den här typen av realtidsapplikationer tidigare. Och där har ju mängd med olika teknologier på något sätt varit alternativ till det här. Och ganska tidigt också. Tittar vi på Java så finns ju fortfarande antar jag. Någonting som heter Java Applets som är, vi kan se det som ett litet, alltså oftast har man ju då egentligen alla de här tre teknikerna här har ju fungerat som plugin till webbläsaren, alltså ett extra program som har körts igång i någon typ av virtuell miljö eller vad vi nu ska kunna säga, i någon spelare av något slag. Så Java communityt eller Java delen var ganska tidigt ute med det här, redan 96 då som sagt till den gamla webbläsaren Netscape 2.0. Där man då egentligen hade ett litet Java-program som helt enkelt kunde köras i webbläsaren. Med lite extra stöd helt enkelt för nätverkskommunikation. Att man på något sätt hade en Java-server där man öppnade upp en port eller en socket som man kallade det då. Att man gör en koppling från klienten till servern, att man har en socket. Och då handlade det om en TCP. Socket helt enkelt. TCP känner vi ju igen som det här protokollet som vi gör uppkopplingar på olika portar och så. Så man öppnade upp en TCP-port och sen så kunde webbläsarna med hjälp av den här Java-appleten eller den lilla Java-applikationen då kommunicera med servern. Och servern kunde också kommunicera tillbaka till klienten för att helt enkelt inte använda HTTP utan använda det interna protokollet som man hade i Java då. Vilket naturligtvis gick runt det här problemet och gjorde att man helt enkelt kunde börja skriva väldigt avancerade program för webbläsaren. Liknande har det väl egentligen varit med Flash-plattformen. Det fungerar ju också som ett plugin som vi har laddat in i webbläsaren och kunnat köra. Och där satsade man ganska mycket på det. Man hade till och med ett eget protokoll då, som man kallade RTMP. Real-time message protocol tror jag det står för. Som var just framtaget för serverpush och serverklientkommunikation på det här sättet. Man hade någonting som hette shared objects där man egentligen hade objekt man lyssnade på servern och när de ändrades så skickades notifieringar ut automatiskt till de olika klienterna. Och som sagt då hade man ju en liten flashklient. Den finns väl fortfarande även om man börja fasa ut allt det där mer och mer. Men tittar man mycket av de här realtidswebbspelen man har så det är fortfarande Flash skulle jag tro. Men det var en, alltså om Java var först så fanns det många tillämpningar i Flash-miljön efter det. De hade egna typer av servrar som kunde hantera det där. Och
Framförallt så handlar det väl mycket om video. Överhuvudtaget kunna streama video till klienten på ett bra sätt via det här. Men RTM-protokollet kunde även då hantera data på ett binärt sätt. Så det har väl alltid varit en stor del som ett alternativ till HTTP eller vanlig HTML, JavaScript och de delarna. Sen så gav sig ju Microsoft in i det här och ja, jag har lite elakt skrivit att de var lite tvåa på bollen redan när matchen var slut. Redan när man hade börjat inse att det kanske inte är det bästa sättet att ladda in massa osäkra plugin i webbläsaren som får tillgång att göra massa extra saker och exekvera kod på ett annat sätt än webbläsarens sandbox så att säga. Dock så satsade man ganska hårt på det. Egentligen från början så var Silverlight, man ville in på media strömmarknaden helt enkelt, där Flash var ganska ensamma för det här. Just hitta lösningar för vad man kallar DRM, Digital Right Management, som många filmbolag och sånt ville ha för att kunna ta steget ut och börja strömma sin media helt enkelt. Så Silverlight började egentligen som ett projekt bara för att hantera det, kunna helt enkelt ha en Silverlight-spelare där man kunde knyta dels sådan typ av rättighetsdelar och kunna hantera kvaliteten beroende på uppkoppling man satt på och sådana här saker. Samtidigt så blev det där projektet så pass stort att man tog det liksom hela vägen och började använda det mer som Flash-plattformen eller Java-applets i början. Liksom som en del att du kan faktiskt pusha ut data och jobba med realtidsapplikation. Vilket de som kommer från .NET-världen då var ganska glada över, för då hade man hela den här verktygslådan, man hade språket och alla de här grejerna och kunde enkelt föra över applikationer, kanske som är desktop-applikationer i vissa lägen, och föra över dem till webben på ett smart sätt och ändå få den här funktionaliteten. Nu gillar vi inte, hållit det på så här, men nu använder vi kanske inte några, vi vill helst slippa använda typer av pluginprogram i våra webbläsare och sånt. Varefter Silverlight la de väl ner 2012 tror jag. De hypade det väldigt kring 2010-2011, men så ganska snabbt så insåg man att det här är inte liksom sättet vi ska lösa det här på. Flash-plattformen är ju likadant, den försöker man fasa ut i mångt och mycket. Och det är väl lätt att göra sig lite lustig över de här olika teknikerna. Som om vi tittar på webben ska vi faktiskt ge lite credit kan jag tycka. För det är många av de här sakerna, som strömmande video, som realtidsapplikationer och så. Det har ju ändå man kunnat göra med den här typen av applikationer. Och man har ändå sett att vi vill använda webben på det här sättet. Vilket på ett sätt har satt krav på de som bygger ihop standarder, HTML5-standarder och så, att det är faktiskt det här vi måste implementera för att lösa det här på ett bra sätt. Vi kan inte bara sitta med våra vanliga taggar och sen traggla om hur specifikationer och standarder ska se ut, utan det blev en liten spark i ändan på dem. Liksom. Och det tycker jag ändå man ska ge det här, att jag ändå... Det här var ju sätt att gå förbi HTTP och de standarder som fanns och visa hur vi faktiskt vill använda webben och vilka typer av applikation vi vill bygga. Och utifrån det då har vi förhoppningsvis kunnat jobba fram nya standarder, nya tekniska lösningar för det. Så de har sin plats i historien också. Men det skiter vi i, för vi ska ju fokusera egentligen på... Ja, det vi kan, webbstandarder, HTML, JavaScript och HTML5 och allt vad det nu heter. Och det första när man börjar prata om det här, alltså alla de här sätten att gå förbi de begränsningar vi har. Det brukar vara att man stöter på ett begrepp som kallas för COMET, som är någon typ av paraplybegrepp för alla olika hacks och lösningar man har haft för att försöka lösa det här. Så börjar man söka på det här så kommer man säkert hitta begrepp som COMET-servrar, COMET technologies och lite så. Så det har fungerat liksom som ett brett uttryck för egentligen det jag tänkte gå igenom här nu. I alla fall de här under den punkten. Och det handlade ju egentligen om att man började
Till exempel när HTTP 1.1 kom så fanns det ju en möjlighet, det fanns något som hette Keep Alive i det protokollet som gjorde att vi kunde hålla de här TCP-uppkopplingarna lite längre och kanske skicka några fler request emellan där. Och det där började man ju utnyttja, att skulle vi inte kunna utnyttja det för att undvika att göra den här pollningsvarianten, utan man kunde hålla den öppen lite längre och sen när data kommer, först då stänger vi den. Så vi släpper öppna hela TCP-uppkopplingen vid varje request. För det har vi ju lärt oss att det är ju latency beroende och då är ju den här pollningstekniken ganska dum egentligen, för då gör vi ju hela tiden nya TCP-uppkopplingar. Så det började man hantera lite. Dock så i specifikationen så står det, och tittar man i webbläsare och så, att man inte öppnar upp. En webbläsare kan inte öppna upp för många sådana här TCP-connections. Så då kunde man använda någonting som heter domain sharding, som handlade om att sin realtidstrafik la man på en subdomän och då fick webbläsaren tillgång att köra all trafik där, och så kunde resten av applikationen köra på ett annat ställe. Annars kunde man hamna i lägen att man öppnade upp en connection eller ett par stycken och sen så skulle man ladda ner några andra typer av resurser, men då kom inte de ner för man hade liksom lagt beslag på de uppkopplingarna för att kunna skicka realtidsdata enligt lite olika tekniker då. Så det, liksom, det är många olika såna här snekliga vägar förbi egentligen de begränsningarna som finns. Ett av dem var någonting man kallade, eller det kanske finns fortfarande, men long-lived hidden iframe. En iframe, vet ni vad det är, va? Det var inte ett rungande ja, men en iframe kan vi ju se som en liten sida vi laddar in i sidan, så att säga. En liten frame där man drar ner ett skript eller vad det nu skulle kunna vara. Det där kan man hitta på lite fulhacks med och göra lite skript som laddas ner allt eftersom och exekveras allt eftersom och på så sätt hantera det som data som uppdaterar sidan som den här iframen ligger i. Vi ska inte gå in så mycket på det, men det är väl en av de teknikerna som finns. Vi ska titta lite mer på det man kallar XOR long polling. Vi pratade ju om pollning. Det här är en teknik för att utnyttja det, fast på ett lite bättre sätt. XOR känner ni igen. XML, HTTP, request, va? Det vi använder för Ajax-anrop i JavaScript helt enkelt. Och en liten twist på den som heter XOR streaming, som är en vidarebearbetning på det. Det ska vara polling där och inte pooling. Det är stavningsfelet där. Det ska inte vara pooling utan polling. Aha. Hur stavas det då? Ett L och till och ett O mindre. Då har jag nog fan stavat fel i västern av slidesen, ska ni se. Skit i det. Ja. Pooling. Polling. Men säger du polling på engelska? Är du helt säker på det? Hopp. Så var inte den uttalningstjänsten jag testade. Ja. Vi kallar det. På svenska säger vi polling. Så jag pratar svenska. Hur som helst. Så det där är lite olika tekniker. Och jag ska visa lite hur de är tänkta att fungera. Det där är liksom lite, som sagt, de där kometgrejerna, lite små hacks för att komma runt olika saker och ting. Därför har man ju jobbat fram lite olika alternativa standarder för det här. I och med HTML5 så har man någonting som heter Server Sent Event, som är just tänkt att servern ska kunna skicka data till klienten. Vi kan ju på klienten använda Ajax på något vis och kontakta servern, men Server Sent Event då skulle kunna pusha ut data till klienten helt enkelt utan att gå förbi det här request response-tänket. Den är väl implementerad som en standard, men den funkar inte på IE eller Edge. Microsoft har väl sagt att de har det under consideration och har så gjort i 5 år, tror jag. Nej, jag vet inte. Jag skulle tro, man pratar kanske inte så där jättemycket om service and events. Jag tror aldrig jag har gjort någon tillämpning med det, men jag vet att det finns uppenbarligen. Det är en liten enklare variant. Den funkar utmärkt för notifieringar. Liksom. Tänk en sån här app med notifieringar som kommer. Liksom funkar, går över HTTP.
Utan några större konstigheter så att säga. Men jag tänkte inte ta upp den speciellt mycket. Det finns en länk där för den som vill förkovra sig lite. Utan vi kommer väl mer fokusera på WebSocket-delen då, som är en mer avancerad teknik för att lösa de här olika delarna. Men jag spar den lite tills vi kommer in på dem. Vi kör igenom dem kanske. Här är en liten modell över det som man kallar då för felstavat och uppenbarligen långpolling. Egentligen vad som sker är egentligen att klienten gör ett Ajax-anrop med open på det här sättet till servern. Sättet som skiljer det är lite är serverns sätt att hantera det där. Servern tar emot anropet, kollar mot sin datakälla då och säger att det är någon chattapplikation eller någonting sånt där. Om det har kommit någon ny data. Har det inte gjort det så lägger sig egentligen serverns, i det här fallet tråd då, och vad man säger sover. Så den håller fortfarande connectionen öppen men liksom skickar inte någonting tillbaka utan den här connectionen är som man säger pending då. Den står öppen och är liksom uppkopplad och klar. Sen låter man egentligen servern sova, vad man nu väljer för tid, någon sekund eller två. Göra en ny förfrågan mot databasen, kolla om det har kommit någon och liksom egentligen hålla på tills det. Tills antingen man får en timeout som man oftast får på de här connectionerna man gör. Det kan man sätta på servern, hur lång den ska vara, men det kan vara en viss stund. Eller tills vi har liksom hittat någon ny, ja men det har kommit någon ny data. Och först då är det egentligen man skickar ut responsen. Klienten får ju ta emot den på ready state 4 där eller så att säga när datat är färdig. Och direkt öppnar man en ny connection till servern. Så att det blir ett litet glapp mellan där. Och på så sätt försöker man då simulera att man ligger med en längre öppen connection. Men att, och egentligen eftersträva och få någon slags push från servern. Va? För klienten ser det ju nästan ut så, eller användaren av applikationen. Men under huven så liksom är det en sån här connection keep alive som man säger då, att man öppnar upp en sån här connection som kan vara öppen lite längre än att servern måste skicka tillbaka responset direkt. Och här ser man ju visst, det här kommer se bra ut och den här tekniken hittar du i många större applikationer som fortfarande använder det här. En säker teknik som funkar med alla webbläsare som stödjer XOR, vilket de flesta gör. Så den är ju bakåtkompatibel på alla sätt och vis. Och funkar i de mesta fall rätt bra. Problemet ser vi ju blir ju kanske på servern. Alltså skulle vi köra det här på en node-server hade du utan att göra någonting. Då hade vi ju liksom hållit upp main-tråden under tiden den sover. Va? Där kan man ju hitta på olika tekniker för att avlasta det. Men vi ser ju även om vi är på en trådad server så ligger den ju öppen med den här tråden och tar upp liksom kraft och gör att vi kan ju inte ta emot alls lika många request, för vi kommer ju ha massa klienter som ligger med trådar öppna och tar ut minnesområdet, utan det är ju längre tid, det blir inte request response och vi kan ansluta nya hela tiden, va? Så den är ju lite jobbig för serverdelen, men just det här Comet eller Comet teknologin den där tänkte man på det här, alltså vanliga sättet man bygger webbservrar är inte gjort för att hantera sånt här, men de typen av Comet servrar som om ni hittar någon sån har förmodligen det tankesättet att man ska liksom ha sån här långpolling system i sina varianter. Så det här är ett, liksom ett klassiskt sätt att lösa det, ett litet så, nästan hacks kan man ju kalla det, men förvånansvärt vanligt förekommande fortfarande för att simulera, liksom gå runt det här och simulera realtidsdata. Det här gjorde man en liten variant på. Som vi såg i förra så var det ju så fort vi fick ny data så liksom skickade vi tillbaka den och klienten får göra en ny request, vilket gör att det blir en ny handskakning. I och med att man introducerade någonting som kallas transfer encoding chunked så gjorde det att servern kan skicka ut datadelar så att säga. Man behöver inte, så fort du skickar ut
responsen så behöver du inte säga hej då till klienten så att säga, utan du kan skicka ut lite data i taget. Vilket gjorde att man kunde använda Ready State över 2 på klienten. Och fick vi lite data här någon gång så kunde vi skicka ut bara den datan, men fortfarande hålla connectionen öppen, va? För att kunna kanske i ett senare läge skicka ännu mer data. Vilket gjorde att den där blev lite effektivare ändå. För som sagt, i den första varianten så hade vi ju stängt connectionen redan vid första responsen. Men här skulle vi kunna simulera och skicka, ja, egentligen en buffer av data som man säger då. På så sätt utnyttja det. Så det där kallar man för XOR streaming istället. Hoppas det är rätt stavat på det. Och det är ju hela tiden det handlar om, så att säga. Återigen, det där är tekniker som man stöter på. Jag tror, tittar man på Facebook som chatten där, jag tror de använder någon sån här teknik fortfarande för att kunna hålla det bakåt kompatibelt, och man har kanske inte tagit de nya teknikerna och hunnit bygga in dem i sina system än, som WebSockets och sådana saker. Vi väntar med WebSockets till efter pausen, tror jag. Så vi tar 10 minuter där. Och ser om jag får väl rätta stavfel under tiden. Oj! Välkomna tillbaka. Just in time, som vi jobbar med här. En liten stund till tänkte jag prata. Om jag hittar min clicker. Som sagt, gick igenom där lite historiken, lite gamla hack som man bör känna till och veta hur det fungerar. Man åker säkert på att implementera det någon gång. Men tack och lov så finns det lite andra sätt för att bygga realtidsapplikationer. Och det har ni ju varit inne och snuddat på i andra sammanhang. Och det är ju WebSocket som är en ganska trevlig, och jag tycker det är en kul teknik att jobba med. Just för att det är ganska kul att skriva realtidsapplikationer. Man kan göra mycket och man får mycket idéer kring hur man kan implementera olika saker. Men WebSocket, som sagt, det har ni ju varit inne lite på, men jag tänkte ändå om det blir repetition eller lite delar, och vi har ju lite fokus på att titta på det utifrån från servern då. Socket är väl det första man reagerar. Vad är det för någonting? Jo, det var vi ju inne lite på när vi pratade om det här med Java Applets. Att, nu glömde jag sätta på ljudet här igen. Så, Java Applets, att man, när man kopplar upp sig mot en server, när man gör någon typ av nätverksprogrammering, så kopplar man upp sig via en socket, säger man, och det är via socketen man skickar då data. Så tänk det som en liksom kanal eller en connection som vi pratar med. Det är egentligen vad en socket betyder. Det fina med WebSocketen är också att den egentligen gör då anslutningen via HTTP. Vi kopplar upp oss via HTTP och sen så gör man vad man säger en switching protocol. Så att man byter egentligen från ett protokoll till ett annat, för när väl connectionen är gjord så är det inte HTTP vi pratar, utan det är WebSocket-protokollet som vi använder. Vilket då ger oss andra möjligheter till att skicka och ta emot data och serverklient. Och egentligen vad som sker då är liksom själva uppkopplingen sker. Tittar man i den här nätverksloggen så ser man att det kommer ske ett anrop där det står switching protocol och så vidare. Och man hittar att man har en WebSocket-uppkoppling. Och då använder man vad man brukar säga protokollet VS då, som WebSocket. Eller som man kanske allra helst vill använda, VSS, WebSocket Secure. Fungerar precis som HTTP och HTTPS. Det är alltså SSL eller TLS som är ett lager lagt på det här för att hantera liksom krypteringen, det som vi pratade om förra veckan. Det fina via det här är att det går på de här portarna, vilket gör att vi får inte samma problem som man har haft med andra teknikerna när man ska bege sig igenom brandväggar och sådana saker. Sitter du på ett företag så har man ofta spärrat olika portar, men port 80 brukar oftast ha en bra väg in, så att vi inte får liksom massa nätverksproblem, och vi kan på något sätt, kan våra användare använda webbläsaren så kan de även använda WebSocket, utan vilket man hade lite problem med om man tittar på andra tekniker. Om du öppnar upp en annan port så är det inte säkert att trafiken från våra användare kan,
kan liksom använda den porten för att det sitter brandväggar och saker emellan. Eller olika typer av webbproxies eller vad det nu kan vara. Så det där är ett plus för det där. Sen handlar det om egentligen tvåvägskommunikation om man pratar om full duplex. Vilket egentligen innebär att man frångår det här med att klienten skickar en request och får en respons. Utan båda parter kan skicka data samtidigt åt båda håll så att säga. Det är det man menar med full duplex. Så vi har liksom en öppen kanal där data kan skickas precis som man vill. Vilket naturligtvis är en förutsättning för att få det här att fungera. Och vi kan välja på om vi vill skicka vanlig text, alltså JSON-data eller vad det nu kan vara. Eller skulle vi gå över till binärdata och skicka det så finns det möjlighet till det också. Då, som är lite effektivare kanske om man har större mängder av data. WebSocket har väl funnits med ganska länge och börjar man titta, det är ju trots allt en ganska ung teknik, så börjar man liksom efterforska och ni börjar googla på lösningar med olika bibliotek så kommer ni hitta olika versioner av de här biblioteken som stödjer olika versioner egentligen av den standard Request for Comments RFC-standarden 6455 som är framtagen. Den har man ju arbetat fram genom åren och det har kommit nya specifikationer på det. Och det händer ju fortfarande som sagt. Man får ha i tanken att det är en ung teknik och man kommer på saker man vill bygga ut den här specifikationen gör. Vilket gör att implementationerna vi gör är kanske lite sköra för olika typer av versioner som finns. Men vad egentligen den här standarden, den är ju framtagen av de här IETF. Internet Engineering Task Force har jag för mig att stå för. Det är ju de som jobbar med olika typer av standarder på det här eller olika protokoll. Så det är ju den här WebSocket-protokollet de har tagit fram och jobbar vidare med. Sen sitter ju V3C och håller egentligen det ni jobbade med tidigare i kursen, alltså API:et för browsers. Hur vi via browsers kan använda WebSockets helt enkelt. För att egentligen stödja själva protokollspecifikationen då, WebSocket. Återigen, jag tänker inte gå in så mycket på det, men vi pratade ju förra föreläsningen om säkerhet. Och där tjatade jag ju om att aldrig lita på användaren och input och sådana här saker. Det gäller ju naturligtvis också i WebSocket-sammanhang. Det är ju data som skickas från klient till server och sådana saker. Så allt vad det gäller säkerhet har vi ju med oss. Även om vi jobbar med WebSocket, va, att vi har det tänket hela tiden. Det som man kan notera dock är att när vi har script så har vi ju det här same origin policy som en sak att vi kan inte anropa script. Vi laddar ner från en server, anropar en annan server. Det har man egentligen inte i WebSocket utan en socket kan kopplas upp mot vilken annan server som helst. Dock så skickar browsers oftast med en header origin som man brukar ta för vana att kolla på servern då om man vill ha den. Att ja, men de här requesten kommer faktiskt från en klient som har laddat ner skriptet från samma webbserver eller vad det nu kan vara. Vi pratade ju också förra gången om det här content security policy som var instuderingsmaterial till peer instructionen. Det brukar man också rekommendera att man kanske använder i samband med det här för om man nu vill ha det här same origin policy även för WebSocket. Men en liten notering att ta med sig där att det inte är riktigt samma sak som skripta. Annars så är det liksom som vanligt. Istället för HTTPS så är det ju VSS då som är den krypterade varianten som man kör över. Och som vi ska se, eller som ni kommer märka när man jobbar med Node. Jag spelade ju in en liten film hur man satte upp en HTTPS-server på Node. Det är egentligen en sån man gör anslutningen på, sen anpassar sig WebSocket sen och går över till www eller VSS då och kör krypterat även den uppkopplingen sen. Så det är inga större konstigheter och fixa det. Men bra att tänka på när man att man vet skillnaden där, att det inte är krypterat då med VS. Men
Innan jag visar något demo på det, jag vill bara nämna två saker till som ni får med några begrepp. Alltså det här vi tittar på nu och som vi egentligen jobbar uteslutande i den här, det är ju klient till server kommunikation. Vi har en WebSocket, klienten har en WebSocket connection till servern och servern pushar ut på så. Så det är ju egentligen allt det vi har pratat om nu, handlar ju egentligen om klient till server, vilket är den vanligaste. Men det finns lite andra tekniker som kan vara intressanta och i alla fall känna till. Som handlar om andra typer av arkitekturer. Vi har ju till exempel det vi kallar klient till klient, vilket är vanligt, vi kallar peer-to-peer kommunikation. Torrents och sånt där, det är oftast peer-to-peer. Skype var det väl förut, att klienterna egentligen gör någon slags anslutning på servern och sen kopplas ihop så kommunikationen går från browser till browser utan att gå via en server egentligen. Vilket naturligtvis kan vara bra i en, om vi tänker vi har videokommunikation. Varför ska videon skickas via en server och till den klienten när egentligen klienterna skulle kunna ansluta till en server och komma överens där och sen skicka data mellan varandra. Och det brukar man ju kalla P2P eller peer-to-peer koppling då. Det ska vi inte titta på, men jag vill bara nämna att det finns någonting som är lite intressant som heter WebRTC. Jag har väl en liten slide om det också. Som då är en standard för att kunna hantera även den typen av kommunikation eller realtidskommunikation. Sen vill jag också nämna när vi har vad vi kallar en server-till-server-kommunikation. När vi kanske vill automatisera massa saker mellan olika servrar. När någonting händer på den servern så vill vi ha ett anrop till en annan server eller någonting. Och då brukar man prata om någonting som heter webhooks. Jag kommer till det alldeles strax. Men WebRTC i alla fall, som sagt, jag vill att ni ska känna till begreppet mer. Vi ska inte titta på det eller göra någon implementation av det. Men är man intresserad så finns det en del skrivet. Och det handlar ju helt enkelt om, tanken är helt enkelt ljud- och videokommunikation i första hand. Stora mängder data som man vill kunna skicka från klient till klient, browser till browser helt enkelt. Men det finns ju också utrymme att skicka data i de sammanhangen man vill ha. Så är man ute efter en sån typ av kommunikation eller sån typ av realtidskommunikation så är ju det där någonting att titta upp. Och det är ju då en standard kring det där. Den är väl också ganska nyframtagen, så det finns väl mycket arbete som pågår med den, men den är i alla fall satt och det är intressant att titta upp om man är intresserad. Det här server till server, real-timen eller vad vi ska kalla det, eller kommunikationen i de här sammanhangen. Det handlar ju mycket om liksom, event som sker och då ska någon publiceras på att säga. Och då brukar vi prata om någonting som heter webhooks, och det är också, jag vill att ni ska ha det begreppet för ni kommer stöta på det mycket, man hör mycket talas om det. GitHub har massa webhooks till exempel som man kan registrera sig för så att GitHub kan anropa min server när någon gör en release av ett repo, så kan jag ha satt upp en webhook så att min server anropas med viss data varje gång det här sker, så att det händer massa händelser i en tjänst och vi kan då på något sätt prenumerera på de olika händelserna. Och det går helt enkelt till så att man, om jag äger en server och är vad man säger en subscriber, så kan man på något sätt registrera att man vill lyssna på något typ av event, event A i det här fallet. Och tala om för en server, ja när det här sker så skicka mig en notifiering och så skickar man med en URL helt enkelt där vi har en applikation som ligger öppen och kan ta emot request på den URL:en och utefter det behandla det då. De här webhooksen, de är oftast utformade på ett visst sätt. Tittar man på GitHubs webhook så är det ju liksom ett JSON-meddelande beroende på vad det är för typ av event man lyssnar på. Så den registrerar man hos den här publishern och sen när eventet händer då skickas ett request till vår server så att säga. Och vi kan utifrån det göra vad vi vill. Vilket är en väldigt simpel sak men väldigt kraftfull och man använder det oerhört mycket när man pratar om automatisering av olika saker och ting. Nu har inte vi pratat så mycket om testning och vad man pratar continuous delivery och sådana här saker. Men där finns ju en mängd med olika tjänster att kanske när jag pushar upp mitt repo till GitHub så ska informationen skickas till en testserver som gör testerna och går testerna igenom då ska
Det skickas vidare till en publiceringsserver eller någonting. Att man hittar massa automatiseringsflöden där egentligen servrar kan kommunicera med den här typen av realtidsdata då. Och det är ofta webhooks som är, det är liksom tekniken bakom det här. Så det är väl värt att känna till och veta att det finns oftast i olika tjänster som har något typ av API att man kan registrera sådana här saker. Sen var jag ju bara tvungen att ta med pub, sub, hub, bub. Jag vet inte hur nyktra de var när de kom på det här namnet, men det handlar egentligen om webb. Det är ett protokoll för att automatiskt kunna registrera sådana här, och det heter faktiskt så. Sen behöver vi inte prata mer om det, men stöter man på det namnet så vet man att det handlar om den här typen av grejer. Men det är lite, egentligen lite utanför, men jag vill ändå att ni ska ha med begreppet, för det handlar ju trots allt om någon typ av realtidslösning med en server till server eller klient till klient lösning. Men ska vi börja gå lite praktiskt i det, så på något sätt om man tittar på den här examinationen då, så är det ju någon typ av WebSocket-stöd ni ska implementera på er server, och vi jobbar ju med Node.js. Och hur gör vi det? Ja, skulle man köra en applikation och fundera utveckla överhuvudtaget, så kanske första frågan man ställer sig, ska jag implementera WebSocket själv överhuvudtaget, eller ska jag köpa den tjänsten hos någon liksom hostad lösning så att säga? Det finns en mängd olika tjänster. Vi skulle kunna kalla dem som någon push technology as a service på något vis. Jag har rabblat upp några där som egentligen ger oss det här stödet. Det är en tjänst som vi anropar där vi sparar vår data och vi får en WebSocket-lösning eller vad det nu kan vara för att kunna få samma grej. Och vi slipper själva liksom hantera det i vår webbapplikation. Men det lär vi oss inte så mycket på vad det gäller det här. Så vi ska ju naturligtvis implementera det här själv, och vi vill ju ha koll på det och ha hand om det. Så då gäller det att hitta något sätt att göra det på Node.js-servern. Och naturligtvis så finns det ju moduler som implementerar WebSocket-protokollet och hjälper oss att liksom hantera det här så att vi på ett enkelt sätt kan skriva applikationskod för det. Eller enkelt fick jag ju inte säga. På ett sätt skriva kod. Det förenklar för oss mot den att vi hade tagit om det hade varit rådata, om vi säger så då. Och här finns det egentligen en hel drös med olika sådana här moduler. Och en del lever, en del lever inte. En del har haft två användare och inte funkat överhuvudtaget någonsin. Jag har tagit fram två stycken. Nu har inte jag gjort någon jätteinventering sista tiden. Men oftast den man stöter på när man börjar titta, det är en lösning kan vi nästan säga som heter Socket.io. De flesta tutorials du hittar om realtid och så, det är Socket.io som används där. Det är ett väldigt kompetent projekt. Väldigt mycket delar som finns. Det är inte bara själva formateringen av WebSocket-protokollen, utan de har lite egna tillämpningar. Man kan skapa rum och man kan skapa olika channels och allt vad det finns i det där. De har också ett klientbibliotek så att du kan ge din klient ett JavaScript-bibliotek och skriva koden utifrån den då, som är slimmad med serverimplementationen. Så båda delarna. När ni skrev i förra kursen så använde ni ju det standard API:et som fanns där. Och det här påminner ju mycket om det. Men det är i alla fall, man får en JavaScript-fil som man kan använda. Och det är väl det jag kommer göra mitt exempel på. Det finns lite enklare, slimmare varianter som inte har all den här overheaden. Socket.io till exempel har vad man säger en fallback. Så har inte klienten stöd för WebSocket, nej men då går vi över och kör long polling då. Eller streaming, eller i värsta fall flash kanske till och med. Att det finns fallback i alla led tillbaka så. Nu är ju stödet för WebSocket på webbläsare tämligen gott i dagsläget. Nu kan jag det inte i huvudet, men både IE och Safari har väl hängt med hyfsat länge där. Så det kanske blir ett mindre och mindre problem, men naturligtvis har det ju varit ett stort problem tillbaka några år sedan. Att visst, vi måste ju kunna stödja det för alla klienter, och visst, är det en klient som inte har stöd för WebSocket, då är det ju ganska smidigt om man automatiskt kan göra en fallback till någon annan av de tidigare tekniker vi tittade på.
Vi kommer inte tvinga er att välja någon variant av det här, utan ni får gärna göra en egen efterforskning vad ni tycker verkar smidigt eller så. Jag har testat på båda två, som sagt. Det finns lite skillnad på dem. Till den här servern ni använde i, vilken var det? Tredje uppgiften i andra kursen. Då var det nog, ja just det. Ja, då körde jag nog den andra varianten. Nu har jag ett demo där jag kör Socket.io. Så. Socket.io känns mer färdig i många sammanhang, kan jag tycka. Oj. Jo. Oh, demo. Då ska vi se om det här funkar nu. Nu har den väl stått här. Och... som vanligt så tar jag vara på alla de designkurser jag har gått och arbetat hårt och länge med färger, placering, fonter och sånt som ni ser. Det är väl bäst vi kör igång. Och alltid, alltså WebSockets Hello World, det är att göra en chatt, så är det ju. Så det är väl det jag har här. Och vi ser att jag har tre stycken olika flikar som egentligen är tre stycken olika klienter då. Nu bara, där hade vi en bugg redan där. Jag bara visar hur den fungerar, men på något sätt vi kan logga in på något sätt, kontakta servern. Vi får ett meddelande på något vis. Den har legat då. Och vi kan börja skriva olika typer av meddelande. Vi får tillbaka svaret och vi ser att ja, här kommer just se in i chatten. Och vi kan skicka meddelande och det skickas då ut till, nej. Skickas då ut till alla klienter på det här viset. Vi har också en, när jag stänger ner en klient så notifieras de andra av det i realtid. Då. Så det är en väldigt enkel chatt som egentligen visar de absolut enklaste sakerna i Socket.io. Men det är ju realtidsdata på något vis. Det är olika notifieringar som går fram och tillbaka. Så, hur har vi gjort det här då? Nu ska vi se vad vi ska börja med. Vi kan väl egentligen börja med, alltså klienten behöver vi inte bry oss så där jättemycket om, men det är lite divar och lite grejer. Det som vi kan observera med när man använder Socket.io är då, nu har jag lagt allting i samma fil här, det bör man ju inte göra naturligtvis, men för enkelhetens skull. Men vi får ett skript som egentligen är någonting som vi använder när vi kör en Socket.io-applikation. Och egentligen vad det är, det kan ju se lite konstigt ut i någon sökväg på det här och man hittar inte riktigt den här filen. Vad egentligen när man drar igång Socket.io på servern så kommer den automatiskt göra en statisk uppslag till en mapp som heter Socket.io och en fil som heter det där. Så servergrejen sköter det där nästan. Helt åt oss, och det enda vi behöver göra är att egentligen länka in den här skriptfilen. Sen så kan man använda någonting som heter IO och skapa en socket helt enkelt. Tänk då att den skapar upp en kanal till servern med det anropet, så att man egentligen har en socket-variabel och kan leka med. Sen har jag lite dum grejer där, det behöver vi inte bry oss om. Men egentligen, vad klienten gör här, det känner ni kanske igen och det är lite liknande, det är att den lyssnar på olika typer av event. Så socket on och så ett event som jag har kallat welcome, som egentligen triggas när användaren eller klienten har loggat in på något vis. Så servern då skickar ett realtidsmeddelande till mig som är märkt welcome. Då hamnar jag i den funktionen och sen har jag lite olika händelser som egentligen händer i min applikation och tar hand om dem. När det kommer en ny användare, då har jag ett event som heter på det här viset och så vidare och så vidare. Och det där är ju typer av event som jag då har definierat på servern, som servern liksom skickar ut via den här socketen. Så hanteringen på klienten blir ju
jag får ju inte säga enkel, men den blir ju hanterbar med hjälp av den här applikationen eller med hjälp av det här biblioteket, och att vi kan helt enkelt definiera. Sen är det ju massa liksom tråkig domgrejs, men det kan ni ju sen tidigare för att presentera resultatet och så det själva sockerdelen där blir ju i det här fallet. Så det är egentligen olika typer av händelser som jag vill lyssna på. Tittar vi på... Nej, det har jag ju samma såklart. Serverdelen. Så har jag en Express-variant. Inte så mycket att säga om jag startar upp den. Nu kör jag en HTTP-server, inte HTTPS. Men skulle jag dra en HTTPS så hade den liksom funkat med WebSocket Secure då i det fallet. Men nu har jag inte skapat några nycklar och grejer till den där. Så jag drar igång en vanlig sån egentligen HTTP-server som jag sen kombinerar ihop med egentligen socket.io som är modulen, och när man instansierar den så skickar jag med servern på det här viset. Så får jag en instans att jobba med den här socket.io. Och egentligen när jag kör här så har jag på liknande sätt, här känner man igen mycket, det handlar mycket om det här event emitter tänket va, när man har de här on, det handlar ju om event som sker hela tiden, och jag lyssnar på olika typer av custom events, precis som när man gör en egen event emitter va. Så vi känner egentligen igen då socket on login har jag, eller jag har först en socket on connection, den där kommer, det är en som automatiskt är skapad från början. Så fort det kommer en klient och ansluter till min WebSocket-server så kommer vi hamna i den här anonyma funktionen. Och då kommer vi få med oss en, vad man då kallar en socket till den här klienten. Det är alltså den delen som vi kan använda till att just kommunicera med den här klienten. Och på den socketen så kan vi börja definiera upp olika händelser som egentligen då klienten kan anropa servern med. Så den här socketen ligger egentligen och lyssnar då från meddelandet, eftersom det går från klienten till servern också, så ligger den och lyssnar på meddelandet. Till exempel login då, som jag utgår från att jag anropar när... jag har väl något tråkig kod här nere någonstans. När jag klickar på login-knappen där ni såg i början. Den är väl dold där. Men när jag egentligen klickar på den där knappen. Då använder jag den här socketen. Nu är jag ute på klienten här igen. Men då använder jag den där socketen och anropar emit helt enkelt. Och vi ser att jag skickar in login och någon typ av data. Som egentligen då använder WebSocket-kanalen och skickar in till servern. Och den kommer fångas upp i den eventen som jag har definierat på servern. Och eftersom den är definierad på socketen så kommer den vara knuten till just den klienten eller den webbläsaren i det här fallet som just gör den här requesten. Vilket gör att jag kan faktiskt använda den här socketen nästan som en sessionsvariabel och knyta data till. Så om jag har skrivit mitt namn i den här lilla rutan och klickar på knappen ute på klienten, då kommer jag ju in med den socketen och jag har datameddelandet där jag hade ett username definierat i JSON-strukturen helt enkelt. Jag tar an, skapar ett litet meddelande och jag använder den här socketen och skickar från servern på liknande sätt. Är mitt också, men då går det ju ut till klienten va. Till klientens event welcome. Och den har vi ju här, och där använder jag bara någon add message och lägger på meddelandena i det där. Så det, där med hjälp av den där socket-referensen jag har där så kan jag då liksom skicka till den enskilde klienten. Det går egentligen bara ut till den klienten som gjorde det här anropet, det går inte ut till de andra. Men jag har möjlighet att skicka till alla andra som är uppkopplade mot samma WebSocket. Så då kan jag använda socket.broadcast.emit. Den kommer då skicka ut till alla utom den som är själva socketen, den klienten som har gjort själva meddelandet då, så att säga. Så den klienten får ett välkomstmeddelande, de andra som är inne i chatten får nu anslöt den eller den så att säga.
Så vi kan liksom särskilja dem via socket.io på ett ganska smidigt sätt. Vem som är liksom den som skickar in anropet, som är själva socketen om vi säger. Och sen kan vi broadcasta ut till, till de andra. Och här fortsätter det lite egentligen. Jag har en socket on chat message som kommer anropas när någon har skrivit ett meddelande. Och där ser ni, där har jag inte socket.broadcast utan där har jag IO-objektet. Vilket gör att den kommer skicka till samtliga, även den som har skrivit meddelande och resten. Broadcast var ju till alla utom den som var den som skickade in meddelandet så att säga. Vilket är en bra grej när man kör chattmeddelande, för då visst, du skulle ju kunna ta meddelandet direkt på klienten och publicera, men det ger ju en koll att det har gått till servern och så får du tillbaka det i din connection. Och på det här sättet så byggs det helt enkelt ihop med att man skapar mängder med olika event som sker, och beroende på vad man gör i sin applikation då så bygger man olika typer av logik och försöker skicka ut det här på olika sätt. Och vi ser, det finns vissa reserverade sådana här event. Connection är en. Disconnection är en annan till exempel, som är event som Socket.io anropar automatiskt. Då. Till exempel om användaren stängde fliken där, då kommer socket disconnect att anropas automatiskt, för det visar då att användaren har liksom avbrutit WebSocket-kommunikationen så att vi kan fånga det. Och det kan man väl lära sig att om du börjar definiera upp egna event så där, så döp dem inte till disconnect eller connect, för då blir det fel, jag lovar. Jag har gjort det själv. Så det kanske man kan kolla upp lite då, vad finns det för olika sådana här reserverade grejer. Så. Annars gäller det väl att hitta något smart sätt att namnge de här så man inte får krockar och sådana saker. Men har man jobbat med event emitter som sagt, så handlar det, alltså det handlar om event som vi hela tiden försöker definiera upp så här och utnyttja. Nu är ju det här den enklaste varianten av WebSocket-applikation, va? Och det finns mer delar man kan ta det i WebSocket eller i Socket.io. De har möjlighet att skapa vad man kallar privata rum, så att man tänker att vi har olika chattrum. Så liksom då, när man broadcastar så broadcastar man bara ut till de användarna som är i det rummet och sådana saker för att kunna få ytterligare separation på det. Det hade ju varit lite svårt i det här fallet eftersom nu har vi liksom bara ett chattrum, men skulle man vilja bygga en multichatt eller någonting sånt här så är det en lösning man kan använda då. Eller att man själv liksom håller reda på vilka socketar som hör till vilka och sådana. Men det finns lite sådana saker inbyggda i Socket.io som kan vara värt att kolla upp om man vill ha en sån funktion. Men det var egentligen det hela där, och det är som sagt, nu är det en lite Hello World-ig applikation det här, men det visar ändå på grunddelarna på hur man använder Socket.io i det här fallet. Det finns som sagt andra moduler också som har liknande sätt, men kanske inte helt lika ändå. Om vi bara funderar lite, som sagt, det är ju lite delar som man kanske undrar kring att bygga WebSocket-lösningar eller realtidsapplikationer. Browser support var jag inne på lite. Behöver vi ha en fallback på olika saker och ting? Det beror ju lite på sammanhanget, men vi kanske nöjer oss med de webbläsarna som har stöd. Men i vissa sammanhang så behöver man kanske implementera någon typ av fallback-strategi, att man, ja, men har inte klientens stöd för det här så behöver jag implementera ett annat sätt att lösa det där. Så det är ju en fråga man kan ställa sig. Sen så när man börjar skriva mer och mer avancerade applikationer så kan man ju få problem med concurrency. Alltså att folk ändrar i samma data och det är svårt att synkronisera i vilken ordning saker och ting har skett, att man får ett problem med det, vilket kan vara lite problematiskt i mer komplexa realtidsapplikationer. Vem gjorde vad först och kan jag lita på att de kommer i rätt ordning och sådana här saker. Vi bygger ju webbapplikationer och där
får vi ju vara lite toleranta mot det här. Det vi kommunicerar trots allt över ett osäkert nätverk som vi inte vet vad som kan hända med alltid. Och det kan visa sig att ett paket tar en annan väg och ett paket som skickas senare tar en snabbare väg för att det var den för tillfället snabbare vägen över internet så att säga. Men det är just den här synkroniseringsgrejen och så, det är väl ändå någonting som man kan råka ut för om man börjar bygga lite mer komplexa applikationer. Vi ska inte titta på de delarna, det kommer lite senare i utbildningen i så fall när man börjar prata om lite mer sådana komplexa termer. Men det kan ändå vara någonting att ha i bakhuvudet. Säkerhet var jag ju inne på. Förhoppningsvis så har vi skrämt upp er lite kring hur man bör tänka och att man bör ha det i bakhuvudet hela tiden. Kom ihåg kryptering och sådana saker. Vad det gäller det där. Realtidsdata är ju ganska kräsen vad det gäller uppkoppling. Kan man ju förstå varför vi behöver hela tiden ha en ström. Vad händer om nätet går ner? Alltså det är ju ofta vi bygger applikationer som befinner sig i en bärbar enhet så att säga. Och om man går ner i källaren eller någonting, hur ska applikationen fungera om saker och ting sker där? Ska vi ha något typ av kösystem som på klienten liksom köar upp alla anrop och sen när vi får nät skickar iväg dem och hur hanterar vi sådana saker på servern? Det är ju någonting som blir lite, det är ju offline pratar man ju även när man bygger vanliga klientapplikationer och hur man bör tänka där. Men det blir ju kanske extra noga när man jobbar med realtidsteknik. Det kanske visar sig att en klient försvinner under ett litet tag. Ska vi på servern då spara meddelanden och skicka när vi får kontakt med den klienten igen? Eller ska klienten helt enkelt vara utan dem? Beroende på vilken typ av applikation man jobbar kring. Så. Nästa gång som sagt så kommer jag och prata lite om hur vi funderar kring och driftsätta våra applikationer. Och jag vill gärna redan nu ge er tipsa om, alltså vi kommer väl i examinationen vilja att ni publicerar i applikation naturligtvis. Och då gäller det att man har något ställe att göra det. Nu vet jag inte om ni redan har någon typ av, vad skrattar ni åt? Det var någon som har försökt men inte lyckats. Hur som helst, ni som studenter och vi som observanta lärare som har läst på GitHub vet att ni där får en liten developer pack som det heter där man har möjlighet att registrera sig och få, jag tror man kan få Amazon nu för tiden också, men vi har väl i mångt och mycket rekommenderat att det finns en tjänst som heter DigitalOcean där man helt enkelt får $50 eller vad det är som man under i alla fall ett eller två års tid kan ha en liten virtuell webbserver som har ett IP-nummer man kan komma åt. Vilket då kan vara som en publiceringsserver för i olika sammanhang. Så har man inte registrerat sig där eller har någon annan sån här lösning så gör det gärna direkt så att man har någonting att leka med sen till nästa examination då, så att säga. Det kan ju vara att ni har andra tjänster också, det struntar vi i, men det var ju bara tips för er som inte vet. Japp. Då säger vi så. Tack och hej.